Det, mamma, vad ser du som? Det där är bananskal. Men du sa något annat. Nej, men så här. Vad? Kan man skoja med att säga bananblomma? Bananblomma? Ja, så. Okej, då säger vi så. Vi är på Svavagallerian just nu och vi är jättetrötta. Dricker, hej då. Och dricker, ja, vi är jättetrötta. Vi orkar typ inte mer. Så det här blir en jättekort video. Men det var länge sedan jag la ut en video. Så jag tänkte att det är dags nu att lägga ut. Ja, vi säger så. Hej.